Läsning ur första kungaboken. Elia kom fram till Guds berg Horeb. Han gick in i en grotta och stannade där över natten. Då kom Herrens ord till honom. Gå ut och ställ dig på berget inför Herren. Herren ska gå fram där. En stark storm som klöv berg och krossade klippor gick före Herren. Men Herren var inte i stormen. Efter stormen kom ett jordaskalv, men Herren var inte i skalvet. Efter jordskalvet kom eld, men Herren var inte i elden. Efter elden kom ett stilla sus. När Elia hörde det gömde han ansiktet i manteln och gick ut och ställde sig vid ingången till grottan. Så mina kära bröder och systrar, i läsningen jag läste precis får mig, eller hör vi, om just hur Gud visar sig. Det får mig att reflektera djupare över Guds natur och hur han uppenbarar sig för oss. Ofta förväntar vi oss att Gud ska visa oss på ett spektakulärt sätt genom stora mirakel eller mäktiga naturfenomen som jordaskalv, till exempel eld och så vidare som nämns här i läsningen. Men så var det inte. Som vi kan se här i läsningen så handlar inte Guds handlande alltid på det sätt som vi föreställer oss. Han kan uppenbara sig i subtila och försiktiga sätt som är lätt att missa. Till exempel det här suset av en mild vind. Detta påminner mig om vikten av att vara vaksam och uppmärksam på Guds närvaro i vardagen. I allt som händer runt omkring oss. Noterar vi Gud? I det lilla, i vardagen, i det lilla stilla suset. Vi förväntar oss stora tecken och uppenbarelser av Gud. Medan Gud kan vara närvarande i tysta stunder av reflektion, i andra människors ord, i naturen eller i våra egna hjärtan. I det lilla som vi sa. Till exempel när vi läser Bibeln, vad tänker vi på då? Gud är närvarande då. Han är som sagt inte närvarande i det stora, enorma, som eld eller jordaskalv. Utan det lilla milda suset. Dessutom, den andra saken som denna text får mig att tänka på är när vi läser här. När Elia hörde det så gömde han ansiktet i manteln och gick ut och ställde sig vid ingången till grottan. Det fastän Elia var en stor profet så gömde han sitt ansikte i en mantel. Det var som ett tecken på respekt och ödmjukhet och värdnad inför Gud. Det påminner mig om vår relation till Gud och hur den bör vara fylld av ödmjukhet och värdnad. Oavsett våra prestationer eller förtjänster är vi skapelser inför skaparen. Så det är Gud som är störst, oavsett. Och det är han som bestämmer hur och när han uppenbarar sig. Slutligen vill denna text, eller i denna text, så ser vi då att vi bör tänka på att Gud är störst. Och att Gud uppenbarar sig när vi minst anar det. Och vi bör vara beredda på att upptäcka hans närvaro. Och att han visar sig i de mest obemärkta ögonblicken. Låt denna berättelse påminna oss om att vi behöver vara vaksamma, ödmjuka och beredda på att upptäcka Gud i den tysta viskningen i våra vardagliga liv.